På inlöparna Värmdö så träffas vi och springer tillsammans, svenskar och nyanlända. Det som är roligast med inlöparna Värmdö är möjligheten att få träffa nya människor från egentligen hela världen. Människor som har gått igenom väldigt svåra saker som vi kan hjälpa komma in i samhället. Och stipendiet gav oss en möjlighet att utöka vår verksamhet, hyra en minibuss för att åka på en tävling, ha en sommarfest, utöka vår gemenskap. Det är egentligen det roligaste.